Vi minns Until Dawn. Spring för livet. Until Dawn. Som en blixt från klar himmel kom en av årets mest hårresande upplevelser ifrån Supermassive Games. En studio som började sin karriär genom DLC till Little Big Planet. Deras annuella installation var långt ifrån en Sackboys äventyr och artade sig istället som en knivskarp simulation av unga människor i en helvetisk situation. Det visar sig att en isolerad vinterstuga mitt uppe i svår bergsterräng fortfarande är en dålig plats att befinna sig på när all världens vidrigheter bryter loss. När vi guidade 8 ungdomar gestaltade av skickliga skådespelare genom en berättelse fylld av skräck och aha-upplevelser så fick vi alltjämt ta del av ett till synes enkelt spel som hade en stabil grund stor nog att fylla bioduken. Vi har sagt det förut, men Until Dawn är det smartaste tv-spelet vi har sett på länge. Spelet hade en märklig förmåga att ständigt hålla oss på tårna, och det med en isande ovisshet om vad som skulle ske härnäst. Spelets starkaste stunder blev ofta till våra svagaste, då de ödesdigra val vi hade tvingats ta tog form framför våra ögon, och sällan på det sätt som vi hade önskat. Det är få spel som så väl lyckas sälja in känslan att det är vi som spelare som är vår egen olycka smed. Men i Until Dawn lyckas man med kirurgisk precision att plantera känslan av att vårt val aldrig är det rätta. Det cinematiska berättandet som utgjorde spelets presentation var ett konstverk i sig, och karaktärerna som stakade vår resa var precis lika verkliga som skådespelarna som förkroppsledde dem. Även om spelmekaniken var simpel, så var vi som spelare alltid i kontroll och stod alltid med ansvaret. Bland spelets egenheter fanns den till synes enkla premissen av att sitta blickstilla med kontrollen i hand medan mardrömsscenarion spelade ut sig framför våra ögon. Klassiska skräckfilmsgrepp lik dessa kom till sin extrema rätt i en värld där det var upp till spelaren att samla in de ledtrådar som krävdes för att förutse framtida faror och på det sättet hålla nattens ofrivilliga deltagare vid liv tills gryningen. Until Dawn är ett styrkebesked i sin representation för ett spel byggt exklusivt för den kraftfulla PlayStation 4-konsolen. En upplevelse som pressar ytterligare på den nu flytande gränsen mellan spel, film och verklighet. Vi ser med skräckblandad förtjusning fram emot den uppföljande titeln Until Dawn Rush of Blood, som kommer att spelas genom PlayStation VR. Ingenting för den med svagt hjärta.